kvällens långfilm här i TV4 i en actionfylld science fiction film som heter Rovdjuret. Den tar oss framåt i tiden till 1997 och till gängkrigen i Los Angeles. Rovdjuret börjar 11:15. Hos Åkesson ska det nu handla en hel del om dåtiden. Säg, var det bättre förr? Var det bättre förr? Tre generationer möts. Gösta Bohman, Jonas Hallberg och Hanna Zetterberg. På scenen, Foreigner. Finns det spöken? Kerstin Dellert kanske har svaret. Carl Bildt, Ingvar Carlsson, Bengt Wahlström, Jörgen Mörnbäck, Göran Gabrielsson och många fler om Europeiska unionen. Allt detta i kvällens upplaga av Åkesson. Tack så mycket, tack snälla publik. God afton mina damer och herrar, hjärtligt välkomna. I kvällens program kan vi, om vi har tur, se fram emot att träffa bland andra Povel Ramel, Ingvar Carlsson, Carl Bildt, Sven Wolter, Ulf Elving, Ann Wibble, Bengt Wahlström, Ragnar Dahlberg, Ian Wachtmeister, Bert Karlsson, Bernt Egerblad, Ingmar Johansson, Bengt Alselind, Janne Loffe Karlsson med flera, om vi har tur, vill säga. Vi låter det tungt och vi låter det som om det kommer bli en satans massa entréer och vi har 47 minuter på oss. Och första frågan vi ställer oss ikväll är, var det bättre förr? Ni vet hur det är, titt som tätt så hör vi just denna fras. Ja, det var bättre förr. Nu undrar vi, ligger det någonting bakom det? Finns det någon sanning i orden? Detta är kvällens första ämne. Det är dags att säga välkommen in till två personer. Det handlar om Jonas Spanaren Hallberg och Gösta Bohman. Ja, men sådär, ja. Jättebra. Välkommen, varsågod. Hej Gösta, var ska du sitta? Gösta Bohman, det är inte speciellt lång tid kvar nu till det är dags att gå till valurnan och rösta om EU. Är det nervöst? Det är skönt att det bara är ett par dagar kvar. Vi har fått nog av den här debatten i det här laget, tycker jag. Vad tycker Jonas? Jag tycker det är väldigt intressant att se hur det går. Jag tycker det är först lite omöjligt att bedöma hur det kommer att gå. Inte ens jag kan göra det. Knappast jag. Vad är det, vi ska komma tillbaka till EU lite senare, vad är det som är bra med att leva så här i mitten på 90-talet, Jonas Hallberg? Ja, jag tänkte den närmaste timmen ta upp några olika saker. Alltså, du tänker på Sverige nu alltså? Ja, framförallt. Ja, just det. Mm. Jag tycker att det har hänt rätt mycket som har gjort det bättre. Om man till exempel koncentrerar sig på den här relationen mellan människor, så tycker jag att om man jämför med när jag var en pys på 50-talet så har det blivit enklare att kommunicera mellan människor. Därför att det har försvunnit en massa titlar och det har försvunnit en massa herrn och ni och sånt där. Och man har enklare att tala med varandra. Det tycker jag är en stor poäng. Så här då. Mår du lika bra idag som för 20 år sedan? Jag vet inte, vad blir det? 74? ja, jag mår bättre faktiskt. Alltså. Ja, det tycker jag. Jag tycker att man, visserligen kan man säga att man blir inte klokare med åren, eller hur? Jo. Alltså? Jag kommer ihåg sina dumheter. Alltså är det så, ja. Jag tycker inte att man blir direkt klokare, men däremot så är man väl kanske lite mera förmögen att se både och. Va? Mm. När man är yngre så är det mycket antingen eller. Vad tycker Gösta om, vad tycker du om uttrycket, det var bättre förr? Det är sånt där svevande uttryck som är svårt att beskriva. Därför i många hänseenden var det bättre förr. I andra hänseenden var det mycket sämre förr. Den här debatten som vi nu för om EG eller inte EG, den hade varit onödig om vi hade fått behålla det läge som var när jag föddes 1911. Då hade vi ett fritt Europa som man kunde resa runt i Europa utan pass. Pass behövde man när man skulle till Ryssland. Svenska företag hade etablerat sig i dåvarande Sankt Petersburg och svenskar hade sina universitet ute på kontinenten. Jobbade i Sverige, jobbade i Tyskland. Det var en öppen värld och den försvann sen under första världskriget. Om vi talar om det politiska klimatet, om det jämför nu med då, med förr i tiden. Var det ärligare, rakare tag? Ja, för en fyraåring är det svårt att säga om det var ärligare eller inte. Jag var bara 4 år på den tiden. Ja, men nu tänkte jag närmast när du var aktiv. Det var
det var mycket, mycket vänligare. Jag kommer ihåg Per Albin Hansson när han vid något tillfälle där det gällde, när han talade om vårt land, så sa han att alla partier vilja detsamma, att få de skapa bättre förhållande för människorna. Det är bara medlen som skiljer sig åt. Jag skulle vilja höra Ingvar Carlsson säga något sånt idag. Man var goda vänner över partigränserna. Men det något skulle han väl kunna tänka sig säga, tror du inte? Jag är inte säker på det. Jag är inte säker på alltså, det. Nej. Du tänker på Ingvar Carlsson, ja. Ja, vilken Carlsson tänkte du på? Nej, jag tänkte på Ingvar, ja. Ja, just det. Vad säger Jonas? Ingvar Carlsson är ju en fin kille, för att tala svenska. Men när han går upp i debatten så vill han inte ha med moderater att göra. På den tiden så kunde man samarbeta över gränserna. Men det kan man ju inte göra idag. Du tycker att det var ett vänligare, ett rakare klimat? Ja, vad säger Jonas om det? Vi var äldre, vi var mognare när vi kom in i riksdagen än vad man är idag. Idag sitter ett gäng med unga som inte har lärt sig den här umgängestonen som fanns på den tiden. Tycker du inte det är bra med unga i riksdagen? Inte så många. Inte så många. Vi har inte någon äldre, finns inte i riksdagen någon som är över 67 år. Och det är, om jag jämför med om man läser historia, jämför världen i övrigt, så var det de äldre, det var seniorerna, det var senaten som var de som skulle på grund av sin erfarenhet kunna tala om vad som var bäst för landet. Men är inte det lite gubbtänkande att tänka borta? Så? Är inte det lite gubbtänkande? Ja, det är klart det är. Man lär sig av erfarenheten på den tiden. Men du, ska det vara någon slags mognadsexamen då för att komma in i riksdagen? Livet lär, det är den bästa lärobok vi har, så är det livet. Ja, men då blir det här att ju äldre man är, desto klokare är man. Är det så? Ja, till en viss grad. Man lär sig av sina dumheter. Gör inte du det? Gäller att begå så många dumheter som möjligt så att man blir så vis som möjligt. Va? Vi ska ta en av dem. Vad sa du? Genom att bara undvika dumheter så lär man sig också mycket. Vi ska försöka undvika dumheter här under det här programmet om det nu går. Vi ska ta in en av de unga. Hon är nämligen 21 år, hon är vänsterpartist. Hon duschar bara var tredje dag, är det? Det är faktiskt sant. Jag tror det i alla fall. Hon kommer, vare sig hon vill eller inte, alltid att bli omnämnd som Ronja Rövardotter. Välkommen in, säger vi till Hanna Zetterberg. Jag visste inte ens om att hon satt i riksdagen. Det visste du inte? Nej, det var en upplevelse det här. Vill du kasta ut henne för att hon är för ung alltså? Nej, vi ska väl ha några unga. Just det. Ja, några kan väl vara kanske. Några bra modeller. Ja, det är ju det som är själva poängen, att man har bra folk som sitter i riksdagen. Jag ska med stor spänning följa dig under de få år jag har kvar utanför riksdagen. Vad säger du om annars om att det är för många unga som Gösta säger i riksdagen? Ja, man har ju pratat mycket om det, att det är för mycket yngre tjejer som har kommit in och petat äldre kvinnor. Jag tycker inte att det riktigt är sant. Men det handlar ju om att man kan inte bara skjutsa in massa unga människor i riksdagen och så tror man att allting blir jättebra. Utan det får vara liksom en balans mellan äldre och yngre, tror jag. Mm. Var det bättre förr? När det är förr? Vi börjar med 10-15 år sedan då. 10-15 år sedan? Ja, en del saker var väldigt bra då. Det tror jag. För man höll på, man var liksom på gång, man byggde upp någonting. Och nu känns det mer som att man monterar ner ganska mycket saker. I alla fall i Sverige, det tycker jag. Jag själv tycker att det är så otroligt mycket som var bättre förr. Jag menar vädret. Vädret var bättre. Jag menar, vi hade snö på julafton, godiset var godare, leksakerna var roligare. Tennisen var mycket bättre. Vi hade Björn Borg, vi hade Ingmar Stenmark och vi hade Staffan Westerberg. Och det var ju... Om vi skulle gå igenom en checklista, ekonomin, då är det solklart, eller hur Jonas? Det var bättre förr. Ja, åtminstone om du har det här tioårsgreppet, ja. Mm, det tror jag man kan säga. Den materiella välfärden. Är du med? Hjälp till, Gösta! Jag bara frågar. Ja. Det beror på vad man menar med materiell välfärd. Mm. Det beror helt och hållet på vad man menar med materiell välfärd. Det beror på vilka pretensioner man har, vilka krav man har. Man kan tycka att man har en hög grad av välfärd när man bor i en etta. Men idag kräver man mycket, mycket mera så. För att man ska tycka att nu har jag välfärden nått mig. Sen tror jag aldrig man är nöjd. Alltid ett steg vidare, alltid ett steg vidare. Det ligger i människans natur att gå vidare uppåt.
Det är inte något krass ekonomiskt resonemang jag för nu, utan överhuvudtaget skapade bättre förhållanden för sig, sin familj och för, gärna för samhället också. Du var inne tidigare på att det blev vänligare och var vänligare tidigare. Tog vi bättre hand om varandra förr? Ja, alltså du har den här frågan med hemmafruarna. Alltså när jag var ett barn, då var alla mina klasskamrater hade sin mamma i hemmet nästan, till 90%. Och det är klart att det var en oerhörd lyx. Man kunde åka hem och få lunchen tillredd, ofta spaghetti och köttfärssås och lite sånt där. Och höra på radio och sen åka tillbaka till skolan. Och sen när man kom hem på eftermiddagen så var hon återigen där och hade fixat mjölk och mackor och så. Så var det för mig också, men jag fick stekgröt varje dag. Aj då. Nej, men man har väl hamnat någonstans i en situation där, liksom, där samhället har börjat ta ansvar för alla de här sakerna. Man får mat i skolan och sådär. Och mammorna är ute och arbetar nu. Och då har man dagis istället. Men sen så samtidigt, nu så har vi kommit till en brytpunkt där man helt plötsligt säger att ja, men, nu har vi inte pengar. Så nu skär vi ner på daghemmen, nu skär vi ner på skolmaten, nu skär vi ner på de här sakerna. Och då är ju fortfarande kvinnorna ute och arbetar då, i stor utsträckning fortfarande. Det är svårt att lösa, just det. Men det gör man inte för barnens skull, alltså, utan gör man av ekonomiska skäl. Mm. Så det är ingen som påstår att den lösning vi har nu är exceptionellt bra för barnen. Nej, jag tror att det är ganska bra med dagis personligen. Ja. Jag tror att det är en bra uppfinning. Ja. Men den här gamla, hedliga, trygga familjegemenskapen, har inte den försvunnit någonstans? Jo, det har i hög grad försvunnit. Men det beror lite på, i hög grad på föräldrarna, hur de formar sina barn. Jag tror att man kan, särskilt när barnen är små, så kan man verkligen forma dem och göra dem till ansvarstagande små varelser. Även i det små kan man ge dem hjälp och stöd. Och det är ju så ungarna fungerar. Om man ska, en unge som är 3 år och man ska hjälpa barnet till någonting, så blir alltid svaret, göra själv, kan själv. Det ligger ett initiativ redan förborgat i den lilla ungen att klara sig själv. Och det ska man inte ta bort, utan det ska man odla så att barnet kan växa fram i skydd av ett hem. Jag vill därmed inte sagt att det vore ett fel att kvinnan arbetar utanför hemmet, men hon får inte glömma bort barnets roll i det här sammanhanget. Och fostrans roll. Vad tror du, Hanna, var människor lyckligare för? Ja, alltså man hade en annan typ av gemenskap i alla fall. Det tror jag man kan säga. Det var mycket den här stora familjen på något sätt. Och idag så är det mer den lilla familjen och tvn som styr på något sätt, känner jag i alla fall. Det är ganska tydligt sådär. Mycket, mycket massmedia som styr barn. Man orkar inte passa sina barn och så sätter man dem framför tvn och så är det bra sen. Men jag tror att då har man ju precis missat den här ansvarsfulla delen då. Vad säger Jonas, om du fick välja, skulle du vilja att dina barn fick leva nu eller när du var ung? Ja, det är en sån här omöjlig fråga. Gärna båda delarna, alltså. Jag tycker det fanns mycket i det som var tilltalande. Till exempel att man hade inte så fruktansvärt höga krav. Man hade, när jag var barn så hade man inte ens tv, vi hade inte köpt det då. Så man lyssnade på radio på Lennart Hyland och man gjorde lite läskedrycker och mackor en lördagkväll och tyckte att det var höjden av underhållning, alltså. Mm. Nu när man har en oerhörd massa kanaler så är det ju en slags... Man blir blasé, va? Man är inte nöjd. Man tycker, vad är det här för skräp? Alltså, vi måste byta kanal. Alltså, tittar man på något annat och så håller man på att splittra sig. Så, här. Så att det är skillnad, tror jag, där, i vilka krav man har på underhållning. Alltså. Att man kanske var nöjd med mindre tidigare. Och det leder ju ofullbart till större lycka. Va? Jag märker man åldersskillnaden. När jag var ung så hade vi inte radio. Jag byggde min första radio själv i början på 1920-talet. Byggde du den själv? Alltså, det fanns inte radio. Var du den som byggde den? Gösta som uppfann radio. Det lät illa. Ja. Ja. Sven Göring, var han med då? Han kom då. Ja. Sven kom det är i princip ett omöjligt ämne detta. Det var bättre för. Men om man skulle kräva ett rakt och ärligt svar. Om det var bättre för. Var det bättre för? Vad skulle du säga? Ja eller nej, Hanna? Allting sammantaget liksom. Ja, precis allt. Ja, just det, det är jättesvårt. Ja, jag tror jag skulle säga nej, därför att vi har ändå kunskapen från förr. Mm. Så att vi skulle kunna ta tillbaka det. Jag har sagt nej. Just det, var det bättre förr? För mig var det bättre, men det var inte bättre för alla. Det var diplomatiskt. Var det bättre förr? Nej. Ja. Det var inte bättre nej. Förr. Vad säger publiken? Om ni räcker upp en hand. Var det bättre förr? Hur många tycker att det var bättre förr? Räck upp en hand. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, bara 5. 5 stycken som tycker att det var bättre för. Frågan när de var födda för. Ja, jo. Hörrni, hur blir resultatet i EU-omröstningen på söndag? Vad tror Hanna?
Jag tror att det blir ett nej. Det blir lite marginal. Jag hoppas att det blir ett ja. Inte för min skull, för jag har inte så mycket kvar att leva, men för hela Sveriges skull. Jonas? Ja, jag gör en rent saklig bedömning. tror att det blir ja med ytterst, ytterst, ytterst liten marginal. Och det tycker jag i och för sig är synd. Alltså det kommer att leda till en del missämja, tror jag, i nationen. Vi får se hur det går på söndag. Tack så mycket för att ni kom hit alla. Tack så mycket. Det var visserligen, det finns ju en del som var bättre förr, och då tänker man ju komma att tänka på musiken, till exempel Elvis Presley, Beatles, ABBA och sådär. Och det finns ju hur många som helst, ni vet, toner som man har starka minnen till, som till exempel tryckaren nummer ett, I wanna know what love is. De heter Foreigner. Love is.
Jo men visst, I wanna know what love is med Foreigner. Hennes pappa var grosshandlare, mamman var hemmafru. När hon var bara 4 år så sjöng hon Ekorn satt i granen för första gången och efter det så bestämde hon sig för att bli operasångerska. Ni har sett henne många gånger, ni har hört henne många gånger. Men jag tror inte att ni visste att hon faktiskt tillhör dem som tror på spöken. Välkommen säger vi till Kerstin Dell. Nu sa jag... Ja, var det? Var det skål. Skål. Skål på det. Ja, det står väl här för att vi ska dricka. Ja, absolut. Jo, absolut. Nu sa jag spöken, men du vill egentligen inte kalla det för spöken. Nej, spöken hör ju hemma i barnsager. Och sen finns det ju lite andra saker ändå i livet än falukorv och popmusik och bilar. Och... Mm. Vad ska man säga istället för spöken? Ja, övernaturliga händelser eller någonting sånt. Mm. Hur vanligt tror du att det är att folk upplever övernaturliga saker? Oh, det tror jag är mycket vanligare än vad man tror. Men det är ju så här att det är så mycket flum i allt det här. Va? Så att människor är ju rädda att prata och säga till exempel att de har haft ett varsel. Eller att de har mött någon som de tycker att de ser, men som de vet är begravd. Och ja, jag tror att det är hundratusentals av våra tittare just nu som har säger, ja visst, det har jag också varit med om. Vad sitter hon och gör sig grön och rödfärg för? Vad har du varit med om då? Berätta. Ja, jag har haft ett väldigt... jag har haft många varsel i mitt liv. Men jag har haft ett framför allt. Och det är inte alls så onaturligt egentligen, därför att det var mellan mig och min son. Och min son är ju gjord av mig, av mitt kropp, av min kropp och mitt blod. Va? Så det finns ju egentligen ingen närmare människa i livet än mor och barn. Och då när barnet råkar ut för en mycket, mycket svår fysisk olycka, så nås modern av detta bud. Och det gick till så här i mitt fall att jag vaknade på natten med en fruktansvärd mardröm. Och jag hörde Totte, som han heter, Thomas, ropa på mig, mamma, mamma, mamma. Och jag satt mig upp i sängen och jag väckte min man och jag sa att det här är fruktansvärt. Och så försökte jag somna om, men det gick inte. Så gjorde jag så där som man gör, man har haft en obehaglig dröm. Jag gick upp, jag gick och kissade, jag drack vatten, jag åt en smörgås och så försökte jag somna om igen. Och det gjorde jag. Och så 8:30 på morgonen så ringde det telefon. Och nu hör du till historien att, det glömde jag berätta, att min son var ungefär 14 år och han var på skollov uppe i fjällen. Och 8:30 då på morgonen ringer klockan, telefonen. Och så säger någon att de vill tala med Kerstin Dellert och jag säger det ja. Ja, det här är från Östersunds lasarett, syster Birgit. Och då skrek ju jag bara av skräck, alltså leveran, leveran. Du visste vad det var frågan om? Ja, jag hade ju vaknat några timmar tidigare och då bad jag att jag skulle få tala med min son och då... För jag trodde ju att de försökte förbereda mig på detta som jag hade drömt. Va? Jag hade drömt att han hade fastnat med benet i en sån här galgelift, tror jag det heter. Va? Du vet, när man åker upp med en sån här galge så är det ett stort runt hjul som går runt där uppe. Mm. Ja, han hade råkat ut för en olycka, men inte det. Men jag frågade honom då när jag fick tala med honom i telefon, vad hände? Ja, sa han, foten fastnade i kängan och benet vreds runt. Vad gjorde du då? Så jag bara ropade mamma, mamma, mamma. Så. Och det upplevde jag då på natten. Ja, det var otroligt. Men jag tror att det är många mammor som har varit med om sånt med sina barn. Om man nu ska kalla det för ett varsel, men det är ett varsel alltså. Man är med om olyckan fast det tar så många flera timmar innan den kommer fram. Ska vi kolla på en scenesekvens från en film som heter Agnes Cecilia som många har sett som kan vara lite spännande. Vi tittar på den får vi se. Dag. Dag. Nej.
Ja, det här ser jag från Agnes Cecilia. Tror du att man kan se de som tidigare har dött? Det vore en mardröm att se en dansös i alla fall. Det kan jag tala om för det. Ja, jag vet inte det, men har du varit med om något liknande som det vi ser? Ja, det måste jag faktiskt erkänna att jag har. Jag har bott i ett hus nere i Gamla stan under 10 år av mitt liv. Och det huset hade ju mycket att berätta. Där gick det i trapporna och där stängdes det dörrar. Och där gick det ovanpå fast jag visste att det inte fanns något ovanpå. Det spökade. Men jag är ju så van vid det här. Jag menar, jag arbetar ju dagligen en gammal teater från 1600-talet. Och jag brukar berätta för publiken med för stor förtjusning att om de bara sluter ögonen så får de känna doften av puder och parfym och höra prassel av kjolar och kanske till och med stöta på någon Gustav den tredje till exempel som ju satt där redan som kronprins och som arbetade mycket i teatern. Har du alltid trott på, nu säger jag igen, spöken? Redan som... Hörru du, jag tror inte på spöken, men jag tar emot sådana saker med ett öppet sinne som är lite annorlunda. Jag tycker till exempel att jag upplevde en oerhört märkvärdig sak häromdagen. Då ringde det på telefon, det var min födelsedag, så ringer en av mina bästa vänner och jag säger, var är du? Jo, säger han, jag sitter på telefonen. Nej, jag sitter på tåget mellan Worcester och London. Jaha, säger jag. Och då ringer du, jag har min portabla telefon med mig, sa han. Ja, det tyckte jag var mycket märkvärdigt. Det var märkvärdigt. Att man kunde sitta, ja visst, sitta på ett tåg i England och ringa till mig i Sigtuna. Jag menar, och sånt accepterar vi, va? Vi accepterar att trycka på en knapp och få in hela världen på tv när det händer. Inte bara att vi ser filmer. Vi får ju faktiskt se saker och ting när de händer. Jag tror att du kommer få se ett varsel igen. Hur ofta är det mellan stötarna? Det beror också på hur pass öppen man är. Man måste finna en viss form av ro. Man måste göra sig till mottagare. Precis som om jag vore en radioapparat, va? Så måste man ju trycka på knappen för att det ska bli någonting, höras någonting. Ska man vara rädd för det? Många är det. Absolut inte. Finns ingenting att vara rädd för. Ingenting i livet, inte ens döden. Okej, Kerstin. Jag skulle gärna prata jättemycket längre om det här, men tack så mycket för att du kom hit. Tack för champagne. Ja. Det var en lugn, en sorsklasse förslag med en debatt mellan oss. För de första gången som man får möta en värdig motståndare. Ja, det är verkligen inte ofta. Jag har också längtat efter att få möta Erlander en gång. Det skulle vara roligt. Ja, man är tillfället framme till en debatt. Varsågod börja. Ska jag börja som representant för någon slags dubbelparti då? Ja. Imitationspartiet, ja. Jaha, då var det dags att gå in i andras kroppar. De kan nämligen göra allt ifrån Ann Wibble och Carl Bildt till Janne Loffe Karlsson och Arne Weise. Det handlar om två av Sveriges absolut bästa imitatörer. Den ene har varit pryoelev hos Bosse Parnevik. Den andra kan bland andra imitera just Bosse Parnevik. Välkomna in, säger vi, till Jörgen Mörnbäck och Göran Gabrielsson. Välkommen. Varsågod och sitt. Ja, Göran, hur ska du rösta på söndag? Jag röstar ja. Du röstar ja. Jörgen? Jag vet vad jag ska rösta på, men jag säger inte det. Som Ingvar Carlsson, vilken är den största fördelen med ett EU-medlemskap? Ja, det är att han kommer att höras mer än vad han gör nu. Kanske. Och då får man tillfälle att imitera honom. Eller vad säger du, Kalle? Ja, nu är det ju faktiskt så. Och det vill jag säga till dig, Ingvar, och även till dig, Claes. Jo. Att, så att säga, blir det ett nej till EU, ja, då blir det också stenålder i detta land. Och att då göra som familjen Flintstone. Gå ut med någon slags jabba-dabba-do-attityd över detta.
Det är inte bra för Sverige. Men du har ju inte kommit längre till stenåldern med din politik ju. Ja, det är ju samma sak, Carl. Billiga poäng. Ja, det spelar ingen roll, det är sant. Är det här, får jag fråga, är det här, nu är vi Göran och Jörgen. Ja. Är det här roliga gubbar att göra? Förhoppningsvis gör vi dem roliga. Ja. Det är ju alltid kul att, ja, om det funkar. Ingvar Carlsson, jag tycker ju att det är ju en sån där figur som alltid, det går att göra väldigt mycket roligt med honom, va? Man sätter honom i fel sammanhang. Så. Är han svår? Ingvar är en svår gubbe att göra. Nej, han har ju västgötskan, han är ju boråsare och det går ju inte ur, va? Där sitter ju där Pierre Schori, va? Det är Älvsborg. Heja Älvsborg, så är det. Det är Sjuhäradsbygden där. Får jag fråga, hur ofta händer det, Göran, att när du är ute på stan eller om det är på restaurang, på krogen, att folk kommer fram och säger, Göran, fan, kom igen, kan du köra lite, kör Carl Bildt, gör det. Det händer väl att de gör det, men det är inte så väldigt vanligt. Jag har ju visat mig i tv mest i Carl Bildt-masken, vilket gör att min nuna är väl inte så väldigt känd ännu, men i Norrköping händer det att det kommer fram folk. Är inte det jobbigt? Du måste råka ut på samma sak ju. Jo. Men jag säger bara, nej, men det händer väl att det, eller, det är väl ganska ofta att folk kommer fram och säger, kan du inte imitera den, kan du inte härma den, kan du inte göra den? Och det är klart att känner man för det så gör man det annars. Men har ni aldrig utnyttjat den någon gång? Det måste man ju kunna göra. Jo, jag ringde till Uffe Larsson en gång och han skulle vara med och göra, sätta upp en revy som, tillsammans med Janne Loffe Karlsson. Jaha. Då ringde jag till Uffe som Janne Loffe Karlsson och lurade honom. Morsning på dig, eller morsning på dig, Uffe. Det var trevligt att snacka med dig. Åh, tjena, tjena. Hur är du? Jag tänkte du skulle kunna få en regiassistent i ditt nya program. Han gick på det? Ja. Men har ni inte... Ja, nu kommer jag att tänka på det, nu snackar telefon. Ja. 7-9 gjorde jag ju en grej. Ja, just det, det gjorde du. Ringde Bosse. Ja, jag körde ju med min... Ja, eftersom jag har börjat att imitera Bosse Parnevik lite grann så ringde ju jag och beställde parkeringsplats. Det skulle stå Parnevip. Ja, just det. Vid Vivo-butiken. Han gick på det så det knakade om det. Ja. Jag har alltid, kan man inte imponera på brudar? Jo, jag försökte på ett dansställe en gång. Jag skulle göra Sven Volter och säga, hello lilla stumpen, men det blir inte så. Jag tog Arne Weitz istället. God afton och välkommen till ett minut. Idag ska du följa med hem till min tropiska sängkammare. Och sen stack hon så blir ingenting. Hur mycket har Bosse Parnevik betytt för dig, Göran? Ja, han har ju varit en förebild, har han varit. Och jag tror inte att man skulle ha gett sig på det om inte Parnevik hade funnits. Visserligen så har jag ju beundrat Buckard också, det har jag alltid gjort. Så att, Visst har de varit inspirationskällor? Jo, inspirationskällor har de alltid varit. Och Bosse Parnevik är ju som en milstolp i den här formen av underhållning. Han är som Gene Krupa var för trummor. Han var inte först och kanske inte den mest. Mm. Men han har i alla fall en klar milstolp som har gjort det. Så det ska han all, ska ha. Ska vi kolla på lite år. Bosse? Ja, det kan vi. Lite Bosse Parnevik kommer här. Ska vi prova någonting annat? Vad blir det nu då? Här har vi White Horse, en riktig hästgodryck med hovleverantör. Hovleverantör. Aj, det är ögonblick. Aj, aj, aj. Ären river halsen. Jag måste få någonting som tar bort ären. Ja. Finns det någon dryck som tar bort ären? Ja, det här är ett elixir som garanterar tar bort all är. Munde Bordeaux. Charmant. Munde Bordeaux pratar ju nästan utan är. Snart är ären borta. Nu är en borta. Ja. Nu pratar jag så här. Borta. Borgmästaren. Ja. Van Gogh. Bosse Parnevik. Alltså, ja. Som ni har tittat mycket på. Ja, jag skulle säga att jag började med att härma Bosses imitationer kan man säga. Och det tror jag du också... Bosse härmar mina imitationer. Ja, kan man säga. Ja. Men med de... Ingmar Johansson och Anders Gernandt och de här vanliga, det börjar ju så. Sen kläckte man ju då egna gubbar. Jag har alltid varit väldigt fascinerad att sätta rätt gubbe i fel sammanhang, man säger ungefär. Mm. Det här finns ett piano som heter Steinway & Sons. Det här måste vara Marja Sinnen Sons.
hörs någon här. Vi kan pröva Ingvar Karls. Jag ska vara med i Sikta mot stjärnorna. Jag ska sjunga som min idol Harry Belafonte. EU, EU. They will, vi tar en annan tonart. They will come when we must join it. Carl Bildt är koko, han är helt banana. They will come. Eller Jonas Hallberg som var här förut, ja. Va? Ja, som var här alldeles nyss. Ja, just det, som Ella Fitzgerald. Först det. All of me. Why not take all of me? Can't you see I'm no good? Vi kan ta en till. Ja, en till jag. Jag måste säga att det var väldigt, väldigt intressant att höra dig göra detta. Man kan göra Bernt Egeblad som John Lennon kom på idag. Kan du tänka det? Imagine there's no people. Ja, eller så och så vidare. Nej, bra. Ja. Göran, bara fråga Göran, hur blir man en bra imitatör? Är det någonting man har från början? Ja, jag tror man har en viss känsla för att kunna identifiera sig med andra personligheter. Men sen är det ju träning som... Ja, det gäller i alla lägen. Det gäller väl, ja, precis. Vad man måste kunna leva sig in i en människa. Hur jobbar ni fram era gubbar? Ja, jag följer ju mediebruset dagligen. Och man liksom känner att en gubbe liksom kan födas ur en annan. De ligger väldigt nära vissa gubbar. Om man till exempel tar... Du var inne på Weise förut. Om man börjar med Weise då. Ja, god afton och... sen lägger man på lite mer bärskt, men ja, då får man Henning Sjöström, och jag menar, detta är horribelt. Alltså det är det där med att gubbarna ligger nära, så kan de födas fram. Ja, vad säger du? Jag tänkte på det med kroppsspråk, frågar man ofta. Ofta hänger det alltid, följer det mer automatiskt. Om man tar Magnus Härenstam till exempel, så jobbar han ju väldigt mycket med armar och händer, va? Han ser ut som att man får gno in 18 kilo Nivea i nävan ungefär, va? Kvarton och välkomna ska ni vara till Gäppare. Jag har tagit att se allihopa. Så här på det viset, va? Sen tycker jag att det är väldigt kul med att göra, vad ska man säga, att olika gubbar har olika, jag tog med en hatt här tänkte jag, eftersom jag har tagit med den så måste jag kanske göra. Att flera gubbar har olika likheter. Jag tycker till exempel att Bengt Westerberg i valrörelsen hade stora likheter med Halvan. Mm-hmm. För han visste inte vilket, om man skulle välja Karlsson till vänster eller Bildt till höger, va? Så det blir ungefär så här. Ja. Ja. En tyst imitation, ja. Alltså det finns ju många som frågar sig om man nästan blir lite schizofren utav det här. Men jag vet inte, man jobbar ju med så många gubbar. Så att jag kan tänka mig att de... Men som i staterna, vet du, så finns det ju det här med lucky likes. Eller de nästan opererar sig för att se ut som den personen. Där kan jag tänka mig att de får nästan lite personlighetsklyvning. Men kommer de så här snabbt? Bengt Pålström? Ja, du, och då gäller det att ställa om det så här, att du... Skulle du kanske kunna lära dig att göra Bengt Pålström? Då ska du sträcka ut och ställa om. Och sen... Visste du? Ska du kunna lära dig att göra Poverammel, tror du, va? Kan du säga? Jag tänkte sjunga en liten visa. En liten visa? Jag tänkte sjunga en liten visa, kan ni säga visa? Det? Sång nu då! Ja, jag sjunger. Harald Tröttiger då? Harald Tröttiger, vad sa du? Tröttiger? Ja, just det. Jag vet inte, jag har inte... Okej. Vi ska börja titta nu på... Vi ska snurra på hjulet. Vi ska gå vidare till andra sidan då, eller ja. Det är en gubbe som inte jag har tränat på så mycket, men... Men den kommer säkert med tiden också. Ja, det var ju himla... Det var väldigt vad du håller på hela tiden. Ja, men nu blir jag dig själv hela tiden. Ja, det var jätteredigt. Ja. Vad tror du, Kurt, om utvecklingen just för imitatörer i framtiden? Jörgen, förlåt mig. Det var ju övertygande, Kurt. Nej, jag tror att det har ju alltid funnits. Alltså satir är ju en form av parodi, imitation. Det är alltså en
man gör det precis exakt en viss människa. Det har alltid funnits den här formen. Mm. Vad som jag tycker, det tror jag kommer alltid att finnas. Vad som jag tycker personligen är kul är att det går mot lite mer crazy, betonat Monty Python och ungdom, vad heter det, Glenn Schilling och sånt där. Mm. Det tyckte jag, har alltid tyckt om den formen av humor. När jag började runt 1980 så var det väldigt, skulle det vara väldigt knorrigt och punchlines och så. Det är jättebra det också, va? Jag tror du, Göran, också kommer det bli galnare? Jag har jobbat mycket med politisk satir. Mm. Jag var ju bland annat ute i valrörelsen med Ingvar och körde Bildt. Så att jag har hållit mig på det här politiska satirsegmentet väldigt mycket. Mm. Men visst jobbar man med lite crazy grejer. Det kan bli problem för gubbarna. Eller, var du färdig? Ja. Ja, det kan bli problem för jag vet, jag träffade Per Gyllenhammar för en månad sedan i Göteborg. Mm. Ja, han sa att han har problem att snacka telefoner för han ska ringa beställ. Det här ska vara sant alltså. God dag, jag skulle vilja beställa 2000 kopieringspapper. Hallå Mönbäck, hur är läget? Det blir sådär. Det är sådär. Per Gyllenhammar. Ja, han har påstått att han har haft svårt om han trodde att det var jag. Ja. När han ringde. Sivert, jag har bara kort. Jag måste bara... Varför du kanske får kritik för att du, när du leder programmen, det är att du inte har lärt att avbryta vid rätt tillfälle. Ja, så är det. Ja. Jag tycker inte att jag lyckades så bra med imitation. Kan vi fortsätta? Kan ni fortsätta lära mig? Kan du göra Björn Gustafsson i Jönssonligan? Nej, det ska väl inte vara så svårt. Kan du... Men jag kan få höra en gång till. Ja, kan du inte göra så här? Kan du inte göra så här? Ja, men du behöver inte se ut som Stig Järvel, säger jag. Stig Järvel, så får du dra isär någon på det här viset. Ja, just det, han talar vi ut. Ja, sa du, Ian Westmeister. Det är ganska kul alltså. Det ser, de kan hålla på köra precis hur länge som helst när de väl kommer igång. Jörgen Mörnbäck och Göran Gabrielsson, tack så mycket för att ni kom hit. Ja. Och detta var allt för ikväll. Vi är tillbaka nästa vecka. Då träffar ni Carola, ni träffar kungens kusin, ni kommer träffa Anneli Alhanko, Sven Folter faktiskt, Siv Wendberg, Ulf Larsson med flera. Ha det bra, vi ses om en vecka. Vi slutar med Torrenger. Don't you ever